Mår ni bra allihopa? Ja! Är ni redo? Ja! Då kör vi! Dagens gäst är Lasse Holm. Hur skulle du beskriva dig själv som person? Ja, det är ju svårt att beskriva sig själv. Man ser sig själv på ett sätt och så ser andra mig på ett annat sätt. Men jag tror att jag är ganska positiv. Jag tycker om att träffa folk. Jättekul att träffa dig, Julia, och alla ni också. Och jag tror att jag är ganska positivt lagd till sinnet och ofta på gott humör. Och är väldigt så här, ganska otålig ibland att göra saker hela tiden. Jag är ganska rastlös. Inte sitta bara och titta så här, utan jag vill alltid ha ett projekt att jobba med. Så att det är väl ungefär en beskrivning av hur jag är som person. Det är helt att höra. Vad tycker ni allihopa? Hur gör man en hitlåt? Vad har du för tips om man vill skriva en hit? Det där är en fråga som jag har fått i många, många år, Julia. Och den är egentligen supersvår att svara på. Därför att en hit, det vet man aldrig förrän den blir en hit. Och det är så att jag tror att det viktigaste är att du själv tycker om det som kommer när du sitter och spelar. För jag gjorde alltid så att jag spelade och spelade och spelade. Och sen helt plötsligt så kom det en liksom, som vi kallar för en hook. Eller ett ackord. Eller en baslinje. Som blev spännande. En intervall som det heter i musiken. Va? Och då kunde jag liksom banda det snabbt på en liten bandspelare jag hade. Och sen backade jag bandet så att ja, men det där tror jag är bra. Och sen kanske jag började spela igen och spela igen. Och till slut så växer det fram någonting som jag gillade väldigt mycket. Och oftast med mina hits så har det gått ganska fort att skriva själva låten. Men arrangemanget och produktionen i studio sen kan ta flera veckor. Men just, du vet, när jag skrev cannelloni macaroni, då åkte jag ner till en pizzeria och frågade, får jag en meny, sa jag. Och så åkte jag hem och skrev låten för 10 minuter. Jättekul, ja, så kan det gå till när man skriver en hit. Ja. Vem är enligt dig världens bästa låtskrivare? Oj, oj, oj. Alltså jag, om man tittar på Sverige, jag har ju den stora glädjen att känna både Björn och Benny. Med ABBA, Björn och Benny. Och jag träffade Björn första gången 1964. Då spelade jag faktiskt cembalo på en grupp som heter Hootenanny Singers. Och där sjöng Björn Ulvaeus. Och jag spelade på en låt som heter Björkens visa. Och den låg på Svensktoppen i säkert 50 veckor. Och sen lärde jag känna Björn och sen så träffade han Benny och jag jobbar med Benny också. Och jag beundrar Björn och Benny. Benny Andersson är ett fantastiskt låtskrivare. Sen finns det ju liksom, om man säger Stevie Wonder för mig också, ett geni. Paul McCartney, fantastisk. Jag kan nämna 10 till, men de tre skulle jag säga. Och sen finns det fantastiska kvinnliga låtskrivare också. Det finns Carole King. Om du har hört talas om henne, det är en kvinna vars namn nu är en stor musikal i både USA och i England. En story om Carole Kings liv och hon har gjort fantastiska låtar. Så där har du ett knippe. Jag gillar också ABBA faktiskt. ABBA är bra, eller hur? Haha. Julia, vilken favoritlåt tycker du har hos ABBA-katalogen? Jag gillar Mamma Mia, here you go again, Mama, I'll get another kiss.
Mamma mia, does it show again? Mamma, does it let you miss you? Yes, jag åker hare. Jo, jag väger hare. My wife, we are gonna let you go. Julia! Tack så. Wow, alltså, du är grym, Julia. Ja, tack. Vem är den kändaste personen du har träffat? Jag har spelat förband till The Beatles. Och det var 1964 på Johanneshov i Stockholm. Johanneshovs isstadion. Och jag satt... Där satt Paul McCartney. Här satt jag och där satt Ringo Starr. Och det var en stor stund i mitt liv. För jag beundrade Beatles då. Fantastiskt. Och de låg etta i USA med I Wanna Hold Your Hand. De kom precis från USA. Sen har jag faktiskt träffat Aretha Franklin. Som dog av... Det var som man säger, the magic moment. Jag var väldigt ung. Aretha var på Berns i Stockholm 1968. Jag bodde i Mexiko i 2 år. 1967-68. Kom tillbaka till Sverige. Gick på Berns och såg Aretha. Och gick fram och frågade om jag fick en autograf. Och jag fick det. Härligt! Wow. Och om du hade varit med i Sikte mot stjärnorna, vem hade du uppträtt som då? Ja, kanske som Lasse Holm. Nej! Nej, jag skojar bara. Nej, jag hade nog försökt att göra någon imitation av en ung Elvis. För Elvis, när jag var ung, jag var 11 år, 10 år, då kom Elvis in i mitt liv. Och det var det som, alltså jag blev helt förälskad i hans musik. Och det var det som gjorde att jag struntade i skolan. Betygen var värdelösa. Pappa och mamma förtvivlade. Men jag bara ville spela rock'n'roll. Så var det. Men det har ju gått bra. Jag har ju fått träffa dig. Ja. jag har lite fråga. Om du ville visa oss i uppträd som Elvis. Ska jag göra det? Ja. Well, since my baby left me. Så, skulle jag ge. Applåder! På tal om Sikte mot stjärnorna. Vi har gjort en överraskning åt dig. Wow! Nu ska du få titta där. Välkomna tillbaka till Sikte mot stjärnorna! Nu ska vi titta på en snabb en omgång av kvällens bidrag.
Hasse Holm. Nästa vecka kommer bli fler låtar. Exempel kan man gifta sig med flis. Vi ses då. Ja. Vad tycker du om Melodifestivalen idag? Och hur mycket har den förändrats sedan du var med? Den har förändrats väldigt mycket. Och på den tiden jag var som mest aktiv när jag var med, då var det ju levande orkester. Alltså det var riktiga musikanter som spelade. Och nu är det ju liksom bara backtracks, alltså färdiga bakgrunder. Det tycker jag var roligt att stå på scenen och känna att man hade 20 personer som verkligen spelade bakom dig. Sen tycker jag väl att musiken har blivit lite grann, så att säga, likriktad. Det är ungefär samma sort som gäller hela tiden. Sen är det väl kanske det att jag börjar bli en gammal gubbe. Man vet inte. men jag är väldigt stolt, Julia, och glad att mina gamla bebisar, mina gamla låtar, de lever ju fortfarande och spelas väldigt mycket. Och det är ett bevis på att det var ganska bra låtar. De var välgjorda och de var välproducerade. Och det är precis som med Abbas låtar. De har ju 35 år på nacken. Och det är mina låtar också, om man ser Växeln Hallå och så här. Så det är ju så, lite grann. Men det har förändrats väldigt mycket. Vi har tänkt att köra snabba frågor. Nu. Ta den skivan in i sidan. Så står jag på. Ja. Och andra står nej. Okay. Okay. Men du ska få den nu. Aha. Och vi ska få höra vilka frågor det blir. Jag är beredd. Ja. Nummer ett. Har du träffat kungen? Nummer två. Kan du dansa? Nummer tre. Ger du dricks? Nummer fyra. Har du körkort? Fast jag har blivit av med det 3 gånger. Och jag har ingen, jag kan inte köra. Nummer fem. Sover du naken? Nummer sex. Källsorterar du? Nummer sju. Äter du kött? Mums, ja, jag älskar kött. Ganska lite. Men ja, jag äter kött. Men mindre och mindre. Jag vet inte, jag älskar biff. Nummer åtta. Kommer du tid? Fast idag kom jag i tid, Julia. Idag kom jag i tid. Ja, och jag är duktig och kommer tidigt på passen. Det gör jag väl alltid. Nummer nio. Pratar du spanska? Si, si, jag hablar español. Pero no poco, pero cuando yo tengo una casa en España es muy importante hablar español. Nummer tio. Tror du på Gud? Jag vet inte. Men... Jag gör så. Jag tror på... Jag tror på andlighet. Andlighet. Jag tror inte på någon gubbe som sitter i himlen med ett skägg. Men jag tror på andligheten och det goda i världen. Okej. Okay. Det var alla? Ja, det var alla.
har jag skrivit en bok om dig själv som heter En hel massa Lasse. Mm. Var det svårt att skriva en bok? Det är alltid svårt att summera ihop så mycket saker som jag har fått uppleva i mitt liv. Men jag har ju haft hjälp av en journalist som har hjälpt mig. Och sen har jag beskrivit hur det var när jag var liten fram till dags dagar. Och det har varit en resa på ungefär 2 år vi höll på. Fram och tillbaka. Och sen, du vet, korrekturläser man väldigt noga. Så man läser om och om igen och tar bort det som man inte tycker är riktigt bra. Men till slut så blev jag väldigt nöjd med boken. Härligt. Mm. Har du haft ett vanligt jobb någon gång? Du, Julia, jag har varit speditörsassistent i 5 månader. Det är det enda riktiga jobb jag har haft. Speditörsassistent, vet du, då sitter man och skriver såna här papper när man ska göra befraktningar, skicka varor runt om i världen. Och det jobbade jag med 1 halvår på ett ställe som heter Nyman och Schultz. Men du vet, under de här perioderna så spelade jag jättemycket. Så jag var så trött när jag kom till jobbet så jag somnade ofta på jobbet. jobbar du något projekt just nu? Ja, faktiskt. Det är ju lite hemligt faktiskt, men bara för er här på Unika TV ska jag säga att jag håller på att jobba med en musikalidé som kanske har premiär om, ska vi säga, 1,5 år. Med alla hitsen som jag har skrivit ihop med Pling Forsman och Monica Forsberg och en väldigt känd regissör som är med här. Så att nu håller vi på och planerar. Och det får inte ni säga att det är någon, lova det. Ja, vi lovar. Tack Lasse för att du ville komma till oss på Unika TV. Tack Julia för att jag fick komma. Jag tycker det här var en fantastisk, underbar. Och vilken publik vi har. Julia, stor kram. Så, tack så då. Men innan du går bort till vår röda matta, så vill vi gärna att du målar något på vår kändistavla. Ska jag måla? Ja! Och jag är så... Är den där borta? Ja, det är där. Ska jag gå dit nu? Ja! Men vad roligt att ha mött till Unika idag. Ja, det har ju varit en upplevelse för mig. Det här är ju liksom en sån fantastisk ny tv-sändning. Och en sån grym publik. Och vilken programledare, Julia. Woo! Vad gör dig unik? Alltså, ja, det är en svår fråga. Men jag ser ju inte mig själv som unik. Men jag ser mig att jag kanske är en person som har lyckats ganska bra med det som jag har brunnit för hela mitt liv. Har du någon kändiskompis som hjälpt dig hit? Som jag vill att komma hit till Unika? Ja, men jag har massa kändiskompisar. Jag kan prata med Jessica Andersson. Jag ska verkligen ta med mig det här och försöka sprida vidare att vi ska få hit riktigt bra, trevliga kanonartister. Tack för att du kom till oss. Tack Ida. Tack, var jättekul att vara här. Vindarna kan vända. För mig är du den enda. Vår kärlek den är värd ett högre pris. Eloise.
hemma nu.